Men du, Otto, smaka på det här. Det här låg cannabis, alltså det heter hashish, okej? Okay? Du måste förstå. Det heter hashish. Hashish heter det. Ser det ut en ny omgång med låt oss klippa soundbites på Bard. Låt oss skratta åt Bard. Eller ska vi säga skratta med Bard? Jag vet inte, är det kan kännas att man ibland... Jag vet inte. Båda två, samtidigt kanske. Ja, jag har klippt upp lite mer av honom. Mina tidigare klipp var ju lite för snabba, hörde jag. Det håller vi med om. Vi skrattar hellre med. Det gör vi faktiskt. Ja, men det är svårt när det kommer till Bard. Ibland är det lite svårt. Det måste man nog ändå faktiskt hålla med om. Ja, men även om Bard är flummig så har han inte så jättemycket med narkotika att göra för tillfället i alla fall. Han sitter ju mest och bedömer vem som är den nya vänstern och inte. Ja. Vi hoppar rakt in i vårt Lenin-trupp. Det gör vi. I förra veckan friade EU-domstolen för juridiska rättigheter ett franskt bolag som sålde CBD-olja till e-cigaretter. Domstolens utlåtande klargör att det som företaget sysslade med ej är olagligt enligt EUs regelverk för industrihampa. CBD är inte narkotikaklassificerat och därför ska inte heller naturlig olja från certifierad hampa vara detta. Wow, det här är ju stort ju. Ja, precis. För frågan är ju vad detta kommer att innebära för Sverige där HD förra året dömde tvärtom. CBD-oljan med max 0,2% THC som är tillåtet enligt EU-regler kom då att betraktas som narkotika. Och det är ju förbjudet i Sverige. För det ska vara förbjudet att knarka. Mm. Mm. Nej, men så är det. Men det här är ju grymt ju. Alltså det här blir ju sett... Alltså man kan säga att Sverige har ju massa sådana här fall. Vi har ju precis samma problem att vi står och väger och det är lite oklart och alla håller på. Ja, jo, precis. Och ena hallen så vägrar tullen stoppa en buss på väg in från Danmark och andra sidan så liksom, ja, nej, jag vet inte. Alltså man kan väl säga så här, det är bra att vi får en fråga från premiär. Är det bra eller dåligt att vara nya vänstern enligt Bard? Det är bra att vara nya vänstern om det är angry foreigners som är vänster. Alltså angry foreigners som till exempel tycker att BLM är George Soros kontrollerad apartheid-kommunism. Då är högern jävligt långt åt höger. Jävligt långt. Ja, och anledningen till att han är vänster det är ju för att han är arbetarklassbarn. Det är ju det Bard också säger. Alltså, exakt, det är så här, man kan bara vara, man är vänster och man är arbetarklass. Och han måste ju vara med eftersom han kommer från en borgarfamilj. Det är ungefär så. Ja, underhållning. Underhållning på hög nivå är han alltid i alla fall. Det kan man göra. Ja. Vi hoppar vidare till Mexiko! Mexiko! Men kan vi stanna här? Alltså, eller vänta här. Är det bara jag som tycker att det här är jättehäftigt? Just den här. Det här måste ju betyda... Det här betyder ju en hel del. Gör inte det? Det här är jättestort. Men för CBD-olja. Och ja, alltså CBD-olja är jätteroligt och det är många som behöver det och så vidare, men... Okej. Okay. Det är ett otroligt steg. Inte Ottos grej. Han bara, fuck it. Jag vill jävla CBD-olja. Jag vill göra riktigt knark. Fan, det här... All right. Nej, men man kan inte bli berusad på CBD. Och ja, det är en hel del människor som hade... blivit hjälpt av det här, men grejen är att de människorna kan i dagsläget köpa hästfoder. Det vill säga vanlig industrihampa och antingen göra oljan själva eller bara äta den som den är. Jo, men det kanske innebär att alltså en förlängning av det här skulle ju kunna innebära att det blir svårare för polisen att förstöra industrihampa. Alltså alla de här små stegen. Det är idag heller. Det som gjorde på Öland, det är så jävla fel så det finns inte. Och jag hoppas att någon tar det vidare. Det ska inte ske, ett sånt tabbe ska inte ske idag. Mm. Ja. Jag som en slakt och skriver, inte roligt då. Inte nog roligt. True. Okej. Hej, det är bara jag som gillar CBD här. Den jävla chatten, alltså jävla bottar som bara ska ha knarka i dödsknark. Själv vill jag bara ha lite skön massage med lite härlig olja. Asch, okej då. Nästa nyhet då. Hoppa vidare bara. Men. Mexiko. I Mexiko det har gått i senaten röstat igenom ett lagförslag som rör legalisering av cannabis. Nu måste det behandlas av nästa steg i processen som är underhuset i kongressen.
Det beräknas kunna vara klart redan i december då alltså Mexiko kan bli världens största cannabisekonomi, för det kommer gå jävligt fort, gott folk tror mig. Ja, större än Kanada. Kanske har ni även potentiell att förändra landet som ju är under foten på narkoekonomi, vilket resulterar i att yttrandefrihet inte existerar. Lagen tillåter odling av 4 plantor cannabis i hemmet. Jag tror att det här kan vara en liten del på alltså där man hugger bort en liten del av gängekonomin i Mexiko. Majoriteten där tror jag fortfarande rör heroin och kokain. Men ja. Vart ska man investera om Mexiko röstar igenom? Jag har ingen aning vilka mexikanska cannabisbolag det finns. Men tips. Bitcoin. Ja, precis. Bitcoin samt kolla på de stora amerikanska. För de kommer dyka på den marknaden som Christian på en kines. Men, det där. Va? Va? Nu är jag kränkt och upprörd. Ska sitta här och kränkt upprörd vit man. Okej. Okay. Du skulle ta upp dåliga nyheter nu, hörde jag. Nej, inte riktigt än. Eller, okay. Jag vet inte riktigt. Jag vet inte så mycket om det här. Det här var mycket anledning till min tagline på Facebook och Twitter-inläggen jag gjorde. Mm-hmm. Nordmakedonien, tidigare Makedonien, kan komma att legalisera cannabis snart. Detta är enligt premiärminister Zoran Zaev, som nyligen uttalade sig så här. Tanken är att tillåta konsumtion av cannabis på kaféer, speciellt på turistplatser såsom Skopje, reglerat med hårda krav på ventilation, kvalitetskontroll och så vidare. Det är inte säkert att det blir på grund av opinionen, men den socialdemokratiska premiärministern Zaev jobbar alltså på saken. Det är ganska uppenbart vad de vill med beslutet när de vill ha det på kaféer, speciellt på turistplatser då som Skopje, reglerat med hårda krav på ventilation, kvalitetskontroll och så vidare. Man vill ju ha dit cannabisturister. Och jag tror att sådana så här resor runt Europa kommer bli så här, det har ju varit ett glapp nu. Folk tågluffar inte som man gjorde för 20 år sedan liksom. Och jag tror att det kommer komma lite cannabisresor och liknande, och det tror jag folk kommer tycka är roligare. Men nu kommer till tillgången om prisnivåerna. Det är vår Twitterhjälte Skumtomte som har följer och sammanställer statistik på detta. Och då har vi då god tillgång och priserna stabilt kring 100 kronor gram. Genomsnittligt pris vid 5 gram är ju då weed, det vill säga grönt eller växtdelar, 112 kronor per gram, och hash 100 kronor per gram. Och jag har lite andra rapporter också gällande vad som nu är på nivåer på när man faktiskt handlar ifrån framförallt flugsvamp, så är ju då att bitarna brukar liksom vara strax över vad de ska vara. Men kvaliteten brukar slakna av ordentligt. Det är väldigt många jag har pratat som har varit besvikna av kvaliteten på flugsvamp den senaste tiden. Och det stämmer nog i och med att de som sitter där sitter nog jävligt säkert och tar nog inga jättehöga risker för att få tag i de riktiga godbitarna. Men alltså priserna har gått upp ordentligt ändå sen sommaren. Eller sommaren är det väl inte, sen våren? Det blir oklart. Jag kan inte räkna veckor, jag förstår inte det här. 22, 24, 26. Alltså så här, de flesta jag känner, de handlar liksom inte med mindre än 100, så att det är lättare för mig att hålla koll på den prisnivåerna. Och prisnivåerna på 100 gram, alltså en platta eller ett hägge, har ju dubblats sen pandemin. Och det är många som till och med har fått tillsägningar om de har sålt för billigt för att bli av med det snabbare. Just att nej, det här är vad det ska kosta, det här är vad du säljer det för, det här är vad du köper det för, det här är vad du tjänar, det är bara att acceptera, boom. Men för att jag menar, det var ju alltså billigt i somras. De vill driva upp priset. Tolkar jag det rätt då? Det här måste ju vara vecka. Det var nog snarare, alltså på sommaren där, det kanske var någon vid skördesäsongen du pratar om. Då gick priset ner något, men det var inte så rolig kvalitet då heller.